Hej, välkomna hit. Jätteroligt att ni är så många. Kom gärna in så de som kommer lite senare också får plats. När Sverige behöver 700 000 nya bostäder så står vi inför en jätteutmaning. Det ska byggas mycket och det ska byggas snabbt, men framförallt så måste vi bygga på ett hållbart sätt. Och det menar jag inte bara att husen ska hålla, utan att det blir bra miljöer som fungerar, där man trivs, där man vill bo. Men det handlar ju om väldigt komplexa problem och komplexa lösningar. Det krävs mycket nytänkande och det krävs mycket mod här. Många av er känner säkert igen ABC-staden. Ni kommer ihåg det här med arbete, bostad, centrum, 40-50-tals, Sven Markelius och Vällingby i Stockholm som tydligaste exempel. Det vi ska tala om idag här, ABC-staden 2.0, är Activity-based city. Med arbete, bostäder och centrum och attraktiv service och allt det här och mer än då. Jag heter Heidi Avellan. Jag är politisk chefredaktör på Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad och nördigt intresserad av stadsplanering och därför väldigt, väldigt glad att få vara här och leda det här seminariet där Mats Rönnbo från Skanska och Fredrik Bergström från VSP Sverige ska berätta. Det är fyra företag som samverkar kring detta och det här är alltså två av dem. Mats och Fredrik, presentera vad vi ska tala om. Vi ska prata om Activity Based City, samverkansprojekt som vi drog igång för 1,5 år sedan ungefär. Jättestora utmaningar, 700 000 bostäder, fossilfri fordonsflotta 2030, fossilfritt Sverige, en ambition längre fram. Och det kan vi inte lösa ensamma, utan vi måste samverka på näringslivssidan. Och det här är ett initiativ som vi har tagit runt det. Och där har vi utmaningarna. Och då har vi jobbat med att titta på det här och sett att det är ett antal grundläggande principer som Fredrik ska berätta om. Ja, ställer man här så. När man bygger en ny stad så är väl vår spaning att det pratas väldigt mycket om bostadsutveckling i Sverige och alla pratar bostäder och bostäder och bostäder och bostäder. Men det är samhällen vi behöver bygga. Vi behöver ha ett antal bärande principer när vi skapar framtidens städer. Och några principer som vi har samlats kring är att det är väldigt viktigt att ta utgångspunkt i människan som ska bo där, verka där, röra sig där, shoppa. Har man inte det perspektivet med sig så kan det bli för mycket teknik och för lite, så att säga, livskvalitet. Vi tycker att man ska bygga samhälle. Många stadsdelar som byggs tar inte in det offentliga servicen, privat service, tillgängligheten. Det ska man ha med sig från stund ett. Det här är projekt som blickar in i framtiden. Vi måste ta med oss framtiden. Det ska vara innovativt, smarta lösningar när det gäller transporter, digitaliseringens alla möjligheter och så vidare. Någonting som också är väldigt viktigt är att det blir genomförbart. Det finns många idéer och visioner om fantastiska projekt. Men det måste finnas en genomförbarhet. Det måste finnas en företagsekonomi, en marknadsdrive i det här. Men det måste också finnas det samhällsekonomiska realismen i det hela. Att till exempel maxa ut värdena i den infrastruktur som vi har och på bästa sätt bygga bostäder kopplat till det. Det här har varit en idé. Vi har haft samtal. Många människor har varit involverade. Det har växt tankar. Vi har reviderat våra saker. Och så där. Nu har vi befunnit oss i en designfas med hjälp av arkitekter. Det här börjar liksom hitta sina former. Och vi är lite sugna på att gå i genomförande läge. Det finns stora behov i det här landet. Och det här är ett försök att sätta fingret på någonting som kanske kan ha framtiden för sig. När man ska få till en sån här grej, då är det mycket som ska vara på plats. Det gäller att ha designen och en bra tanke kring det. Det krävs väldigt mycket samordning. Det är Trafikverk, det är kommun, det är region, det är många aktörer som spelar in. Det här måste finansieras. Här tror vi också det behövs lite nytänk. Hur får man in privata pengar, pensionspengar och andra som gör att det här kan realiseras? Och sist men minst, inte minst så behövs det väldigt mycket kompetens. En av branschens absoluta utmaningar. Kunniga människor som kan vara med och jobba med de här projekten på ett klokt sätt. Så att där någonstans har vi haft en massa tankar. Och sen har vi ett gäng arkitekter som har hjälpt oss att visualisera våra lite
lösa tankar. Säger Mats och Fredrik. Tack för nu. Jag vill bara säga en sak. Att ni kan gå ut och känna på den här staden då vi är färdiga. Den står här ute redo att kännas på. Och ni kommer även få en glass om ni går dit. Ja, bara en sån sak. Men hör ni, kunniga människor och design råkar finnas på första raden. Jag tror att de flesta i salen vet vilka ni är. Gert Wingård och Thomas Sandell, välkomna upp. Och det är alltså två av sån top-notch-arkitekterna och visionärerna i det här i hela landet. Så jag är lite stolt att stå på samma scen som ni. Ja, klicka du. Berätta. Ja, äntligen så får vi göra en ny stad, jag och kompisen Gert. Och det var ju länge sedan man gjorde en ny stad i Sverige. Det var ju, Kiruna var ju senast. Men vad vi har tagit fasta på, det är när man gjorde den här ABC-staden original, så gjorde man den en densitet som det heter. Om man jämför med densitet, då pratar vi om hur mycket man bygger per kvadratmeter och så. Södermalm till exempel har 2,0 och den nya Hammarby sjöstad i Stockholm har 1,4. Men vi har tagit fasta på 2,0 som vi tycker är bra. När man gjorde den här ABC-staden original så glömde man faktiskt bort att göra gröna ytor. Det finns mindre gröna parker i Vällingby än vad det finns i Stockholms innerstad. Och så kommer man utanför stadskärnan lite grann och tar nästa bild där Gert, så ser man, det börjar tunnas ut ganska mycket. Det är inte så mycket stad längre, utan det är någon sorts mitt emellan. Och vi vill alltså bygga en tät, en härlig stad. Men vi vill också att människor ska kunna bo i den här staden alltid. Man ska kunna föras i stan, men man ska också kunna lämna stan när det är dags att lämna jorden. Så att man ska kunna göra boendekarriär inom stan. Det ska finnas alla upplåtelseformer. Det ska också finnas små lägenheter, men också stora lägenheter för de som vill. Men också faktiskt enfamiljshus. Och då har vi då gjort så här också. Vi har tänkt att ABC, när man gjorde ABC-staden i original, så delar man upp det, arbete, bostad och centrum. Men vi tror också att det finns spännande möjligheter att man slår ihop de här, att byggnaden i sig då kan innehålla alla de här tre delarna. Och bygger man vidare sen så kan man koppla på de här. Det är faktiskt så att gör man en stad, den stad som vi har tänkt göra, som har ungefär 500 meter i diameter, då rymmer man 20 000 människor i en sån här stad. 500 meter är ganska lätt att gå, ännu lättare att cykla. Och så är det en andra planeringsförutsättningar som vi har. Det är ju så att i framtiden så kommer de här bilarna, de kommer i princip att försvinna på det sätt som vi har idag. De blir självkörande. Det kommer också att bli självkörande bussar. Och så att alla de här ytorna som idag går åt i den stad till att ha parkering och för bilar, som är nästan 50% faktiskt av ytan, de kommer vi kunna bygga bostäder på istället. Ja, och så har vi då förälskat i den här Rutnästan som vi tycker är bra fortfarande. Det är lätt att orientera sig, det är lätt att bygga. Men vi vill också kombinera den här Rutnästan med någonting som vi tycker är extra härligt. Till exempel en medeltida stad som Visby är. Det som händer med en medeltida stad är att man intressant kan blicka igenom kvarteren. Det händer spännande saker runt hörn. Och det gör också upphov till ganska rolig arkitektur som vi då går igång på lite extra mycket. Så det här är kanske en sorts modell hur det skulle kunna se ut. Och den där bilden upp till vänster pekar också mycket på hur vi tycker att en bra stad kan se ut. Det är inte så att man behöver bygga allting högt eller med samma nivå. Det går att blanda. Kanske ett 12-våningshus står ganska nära ett envåningshus eller ett trevåningshus. Det här är också då exempel på olika gatubredder som vi har tittat på. Vi tror inte att det är så att man har gatan på samma sätt som man har idag. Att den är predestinerad för biltrafik. Det är kanske så att det går att cykla där. Vi har jobbat med en massa olika typer av såna här gatusnitt. Som mera talar om cyklar, gående och också ytor att ha utekaféer och sånt på. Ja, vi tror också att det är viktigt att när man gör en ny stad att man etablerar kulturen tidigt. För att kulturen gör nämligen att en stad, att det är lättare att etablera en ny stadsbebyggelse. Så det är väldigt viktig ingrediens. Och som vi också börjar med att säga, parker, det offentliga rummet. Och vi har också en förhoppning om att man i en sån här stad ska kunna spänna på sig sina skidor i centrum och att åka ut i grönområdena. Så att vi tycker det är
Ja, spännande med ny stad. Vi hoppas verkligen att det är någon kommun här som hoppar på tåget. Det här är ju en norsk stad. Vi har liksom möjlighet att stå på skidor rakt ut. Va? Det är bara för norrmän ett förenat Sverige och Norge. Nej, men man kan titta lite grann på bilder här. Vi tror att det här kommunikationscentret i mitten, det är verkligen navet då, va? Och vi vill ju väldigt gärna få möjligheter att ha tåg under där. Regionaltåg, tunnelbanor, källargående, så att säga, spårvagn eller någonting annat. Det är liksom den ena länken, den måste vara underjordisk. Den får inte bilda några barriärer i det hela. Och där är det naturligtvis ett trafiktvärsnitt där det blir väldigt intressant. Där man kommer upp och möter bussarna som då förbinder i den andra riktningen i kompassrosen. Och i det där centret, det är där vi tänker oss kanske någon lite Central Park-aktig grönyta. Och det är där man kanske går upp med lite högre hus. Också lite New York-inspirerat för all del, så att säga. Men i övrigt så är ju den här visionen för den här staden att det är faktiskt 25 000 invånare inom en radie på 500 meter. Och man behöver inte speciellt mycket höga hus, va? Utan det som värst så är det ju egentligen det här som är Södermalm, som vi tycker är väldigt trevligt. Kvarteren 40-50 meter breda, 80 meter djupa och en 5-6 våningar höga, va? Jaha, det kanske inte var en fortsättning där. Nej. Nej, men vi har två presentationer. Men vad vi har gjort vidare i den här, alltså det går då från 5-6 våningar i mitten ut mot 4 våningar, ner mot kedjehus och ner mot villor, va? Så det är liksom hela den här mixen som vi är vana vid i Sverige. Och det kanske inte är lika mycket villor. Idag är det faktiskt 2 miljoner, nästan hälften, åtminstone 40% av boendet i Sverige som är på marken. Här är det en mindre andel, men det finns fortfarande det här boendet utan att det är bilberoende, vilket vi tycker är fantastiskt. Det är också så att vi i den här studien har placerat in alla de skolbehov, vårdcentralsbehov, dagisbehov med mera som en sån här stad kräver. Och det får plats på den här ytan i den här strukturen. Och det var det vi hade kunnat borra med lite djupare i med ett annat bildspel. Så det är en komplett stad med verksamheter för också de här boende. Kommer ju inte alla att liksom bara bo i det här och verka i den här enklaven. Va? Utan man ska på ett hållbart sätt kunna pendla in och pendla ut ur det här. Och det är jättespännande. Va? Och vi ritar ju detta nu nästan som ett romerskt härläger. Alltså fyrkantigt och runt. Romarna de byggde ju det här framförallt för att det var korta sträckor men runda för att få till en försvarsmur runt hela. Ibland byggde de fyrkantigt också. Men vi gör ju det för att det ger den enklaste geometrin när man ska kommunicera. Men sen kommer ju det här förslaget att möta verkligheten. Och så fort du möter verkligheten då kommer det ju bli deformerat på olika sätt. Det är liksom ingen mening att fejka den, va? Utan nästa grejen det är det konkreta exemplet i Öresundsregionen där det finns ett stort plats för det här. Och det är bara 1 kilometer, va, totalt sett som behövs. Ja, och då löser vi lite av de där 700 000 i ett enda stort rejält grepp. Och det är väl spännande. Gert och Thomas, jag funderar på en sån sak. Hur vet man vad det är man ritar för? Det vill säga, hur vet man om framtiden? Om vi går tillbaka till det här, Sven Markelius. Du sa själv att ja, men man glömde grönytorna. Men det var väl inte så att man glömde grönytorna. Utan just då så älskade man betong. Och ville göra det modernt, slätt, strukturerat, funkis. För det var det man då såg som framtiden. Och nu har ni en annan vision av framtiden. Men hur vet vi att den blir rätt? Och det som folk om 50 år kommer att tycka att är men det är framförallt så var det så att den här staden Vällingby planeras för 35 000 invånare. När den stod klar så flyttade in 35 000 människor till Vällingby. Idag bor det 11 000 där. Vilket gör att underlaget för handel och skolor och sånt har ju decimerats ganska. Och det har ju också gjort att Vällingby har lite dem. Det är inte på samma sätt som man en gång startade. Men det här är ju lite problemet, det är det jag menar. Om man inte tycker om det, om det här inte är vad man vill ha i framtiden, om man är Vällingby där bara 11 000 människor bor trots att ja, nej, men vår tid har ju sina sanningar. Nu är vi övertygade, vi tror att vi kan observera att vi tror att den här att bristen av grönytor var ett problem. Ja. Nej, men alltså man ska också säga det finns rätt mycket grönytor i Vällingby, men det är dåligt planerade grönytor. Alltså en park som Central Park, den är mycket mer intensivt planerad. Och jag tror att vi i den här kvarterstrukturen skapar en serie småparker som har den intensiteten, va? Så att de är attraktiva att vara i. Det är egentligen det vi menar med att i Vällingby är det väldigt lite grönytor. Jag brukar ibland börja föreläsningar rätt ofta nu för tiden med att visa en bild på en väldigt vacker stegelmur.
Och så frågar jag, var i världen är detta? Och så klickar jag och så skriver jag 2017. Och så skriver jag världens största stad. Och så nästa klick, före Kristus. Och så nästa klick, ur heter den staden. Ur, som gav ordet urtid och urbegreppet så att säga. Va? Världens största stad, det var inte en rutnätstad, men nästa städer som kom något lite senare var rutnätstäder. Går man in i Ur och hittar ett atriumhus så kan man möblera upp det idag med IKEA-möbler och få det att se ut som en fullständigt normal svensk bostad. För 4000 år sedan löste man människans basala problem på samma sätt som vi löser dem nu. Du menar, det finns en sån här standard som funkar i alla tider? Så. Och om vi nu i kriget så mycket diskuterade städerna Damaskus och Aleppo, det är faktiskt världens kontinuerligt bebodda äldsta platser. Kontinuerligt bebodda i mer än 3000 år åtminstone. Och det är väldigt hög grad de centrala delarna. Precis den källar- och grundstrukturen som har varit i den här långa tiderna. Va? Och det är den här typen av tät stenstad. Med ganska lite grönytor ja. I och för sig. Men, så vi tror att människan har sökt sig till en typ av miljöer i 4000 år. Eller 3000 år som har varit fungerande. Och så adderar vi lite grönytor. Och man kan lite modern om mobilitet. Det kan man kalla hållbar arkitektur. Det har du helt rätt i, Thomas. Ett hus är ett hus och en stad är en stad. Du övertygar mig där. Men en bil är inte en bil. Man tittar på Stockholms innerstad, eftersom ni har exemplen från Stockholm. Vi är glada att det inte går en motorväg därigenom som man också planerade och ville ha. Men det fanns en liten stund när man planerade staden för bilen och det vi ser idag. Det är en ganska kall och tråkig stadskärna där man tog bort det som vi idag skulle uppfatta som mysigt. Då kändes det rätt. Och nu så talar ni om det cyklar och självgående bilar. Vad vet vi egentligen om igen? Vad vill man ha i framtiden? Hur rör man sig och varför? Nu tror jag ju inte heller att vi kommer att ha såna här privata kyttlar som vi svävar runt med. Men hur tänker man kring transporterna framöver? Ja, men man kan ju konstatera att det kommer alltid behövas transporter till för att en stad ska fungera. Man kan också konstatera att Visby, som är en medeltida stad, fungerar alldeles utmärkt fast man inte får köra bilar här. Så att nu ska man väl inte försvåra för att ett samhälle ska fungera. Men vi tror också att det är viktigt att de här gatorna får... Det är ju inte så att vi tar bort bilarna här och möjligheten att bilar ska komma fram. Vi omprioriterar bara. Vi tror att man kommer att det finns ett behov av att öka ytorna för gående cyklister. Men finns det någonting där man borde alltså lämna det så flexibelt som möjligt eftersom vi faktiskt inte vet vart tekniken tar oss? Nej, men det är ju så att de här gatubredarna som vi jobbar med, det är ju i princip samma gatubredar som vi har idag. Det är bara att vi möblerar på ett annat sätt. Finns det andra behov i framtiden, det är lätt att göra om dem. Ja, och det är som, men nu märker ju detta jättetydligt i Visby. Bilarna tar ju sig fram överallt, va? Men det går ju lite långsammare på Visbys gränder. Och det är samma sak, de här sista 500 metrarna i den här staden när man behöver transporter av olika skäl. Ambulanstransporter, från brandkår fram och annat, eller flyttning. Då kan man ta sig fram i det här nätet. Men det är en helt annan dimensionering än om bilarna ska röra sig där med 40, 50 eller 60 km i timmen och är den enda transportlänken. Och det är den iakttagelsen vi gör. Att vi tror inte att i en sån här stad så behöver man röra sig så fort, så nära slutdestinationen. Va? Min poäng är bara att tekniken alltid överrumplar oss. iPhonen kom för 10 år sedan. Det man då sa om den, oj så konstigt, den har inga knappar, det här kan ju inte bli bra. Nej. Hur skulle vi, alltså idag, hela vårt liv finns i den smarta telefonen, eller hur? Det hände på 10 år. Och det är svårt att se när det kommer stora teknikskiften. Ja. Och jag tänker bara att man måste lämna öppet för det. Ja, absolut. Men jag tror att om man bygger en generell stad som fungerar med de här måtten. Det är det exempel som Gert tog upp med staden Ur. 4000 år före Kristus. Möblerar man upp den med moderna IKEA-möbler så är det en fungerande bostad. Så vi tror att en hållbar arkitektur gör man med att man bygger saker som fungerar i 8000 år. Jag kan bara säga att det är bara allt er bransch där någonting. Det är bara en jätterolig sak. Om man läser vad man tror i sekelskiftet 1800-1900 begränsar New Yorks tillväxt och utveckling. Vet ni vad det är? Det stora problemet som all diskussion är då kring, precis som det idag är kring utsläppen kring bilar och platsbehoven, det är hur får man bort hästskiten från gatorna? Och det är allvar, det här är inget skämt, va? Det finns väl belagt. De visste inte om det här tekniksteget som skedde.
Tack för det. Innan jag släpper det från scenen så skulle jag vilja veta. Ni har en vision och ni tror att vi i framtiden kommer att vilja ha det här just nu. Vad är det? Vad ska politiken bidra med? Vad är er förhoppning? Vad behövs för att man ska komma igång? Nej, men det här är väldigt spännande att försöka se en lite större grepp igen. Va? Vi vet ju i miljonprogrammet att man kanske tog för stora grepp med lite förenklade medel. Nu vill vi ta lite större grepp än den här diskussionen med utformningstäthet. Det kanske finns i Hammarby Sjöstad. Ett litet kvarter helst ska byggas av 2-3 exploatörer. 3-4 arkitektiska ritare. Va? Det tror vi är, då löser vi inte de här 700 000 nya bostäderna. Va? Utan vi måste skala upp det hela och det kommer ändå bli en rik och intressant stad. Det är vad vi tror. Jag håller helt med hjärtat. Får vi från politiken en signal om att vi är intresserade av ett stort samhällsprojekt, ett stort samhällsbyggande, då är vi beredda med vår snart 70-åriga yrkeserfarenhet att fixa den här nya stan. Ja. Thomas Sandell, Gert Wingårdh, stort tack. Tack. Och vi fortsätter helt enkelt till den här politiken som har ansvar för inte bara hur vi har det just nu utan framförallt hur vi har det framöver. Och det gäller speciellt dig, Anna Johansson, infrastrukturminister. Välkommen upp. Regeringen, politiken idag gör väldigt mycket den här kopplingen mellan kommunikationer och bostäder. Berätta hur ni tänker. Vi tänker lite grann erfarenhetsmässigt. Vi vet att fungerande städer eller fungerande ställen där människor bor överhuvudtaget kräver också fungerande transporter. Vi har gjort vid ett antal tillfällen historiskt misstaget att först bygga ofta då stora villamattor och sen när människor sitter där med 2 bilar per hushåll för att överhuvudtaget kunna ta sig till jobbet, då börjar man tänka på att man kanske borde haft en busslinje också. Och då har man redan satt en vana av att använda bil. Och att i mycket högre utsträckning, och vi vet också att attraktiviteten i att bo nära välfungerande transporter är stor och ökar. Vilket innebär att områden som är svåra att bebygga med bostäder därför att människor ändå inte väljer att flytta dit på grund av att det är i praktiken omöjligt att ta sig dit och därifrån. De blir byggbara så att säga om, det finns i alla fall exempel på där när man tillför en fungerande transportinfrastruktur så blir det möjligt att bygga på fler ställen. Vilket gör att man inte bara behöver hålla sig i de absoluta stadskärnorna där det redan är en väldigt, väldigt hårt tryck. Så i vårat direktiv till Trafikverket när de ska åtgärdsplanera nu så har de fått ett väldigt tydligt uppdrag som de aldrig haft tidigare. Vilket i sig kanske man kan tycka är lite märkligt. Men att i de åtgärdsdirektiven så står det att de ska, när de prioriterar mellan olika objekt, väga in bostadspotentialen som ett kriterium för hur man ska prioritera. Och nu när du säger olika objekt, då talar vi nationellt, vägar, järnvägar, nationella, nationellt och Sverige förhandlingsnivå eller för nyss var vi nere på kvartersnivå. Ja, precis. Och det kan man säga att gatunätet i städer, det är ju kommunen som ansvarar för. Och sen så finns det några regionala vägar när man har regionala planer. Och sen har vi det nationella vägnätet och järnvägsnätet som ju staten ansvarar för. Och det är Trafikverket, det är den myndighet som planerar, prioriterar eller lägger förslag till regeringen om prioriteringar. Och så småningom också handlar upp och bygger. Och då finns det i de nuvarande direktiven och mycket tydligare kopplingar mellan bostadsbyggande och ny infrastruktur att man ska tänka in. Och jag tänker också att när man, för det handlar både om att kanske bygga nya städer som är en otroligt spännande tanke och kunna bygga in alla de här kvaliteterna som man vill ha i en stad och som blir välfungerande utifrån alla de behov som människor i staden har. Men nästan ännu mer utmanande är ju att utifrån en befintlig struktur med alla dess brister föra till nya komponenter, nya funktioner, nya värden som gör att även befintliga städer får en bättre funktion än vad man haft tidigare. Jag tycker att Rosengård är, och där man nu öppnar upp kontinentalbanan för persontrafik, skapar ett nytt stationsläge så kommer det ge enorma möjligheter att bygga en attraktiv del i Malmö som tidigare inte har varit så attraktiv. Och där kan man se hur en ny infrastruktur faktiskt också kan bidra till både nya bostäder men också en ökad attraktivitet i staden. Så där tänker vi att man måste jobba mer med också, det var någon som nämnde samverkan. Och här är det ju
jag tror att genom att samverka tidigt i planering så kan man också identifiera de faktiskt intressekonflikter som finns mellan effektiva transporter och trevliga levnadsmiljöer exempelvis, och försöka hitta balansen. Men vad är det man egentligen tänker att ska hända? Jag förutsätter rätt många av er är från Malmö eller trakterna och kan det, men för andra kan vi ju säga att Rosengård ligger väldigt centralt i Malmö och ändå i... Förlåt, det var mamma. Nu tappar jag tanken. Rosengård ligger centralt men har varit ändå känns isolerat för att det är inte jättelätt att ta sig dit. Ja. Jag kan cykla dit på 12 minuter, det är ju superlätt, men om vi ska åka offentliga färdmedel. Och nu ska det komma en tågstation. Men det är ju inte Rosengårds riktigt stora problem trots allt att det inte har funnits en tågstation, utan det är väldigt mycket annat. Det är stora, framförallt sociala problem och en boendesegregation, två saker som hänger ihop. Vad ska kommunikationerna göra för att förbättra och underlätta här? Hur tänker man kring det? Transporter enbart eller kommunikation enbart kommer ju inte lösa alla de sociala problem som man har i Rosengård och andra stadsdelar. Däremot, så om man skapar en mer attraktiv miljö kring stationer och överhuvudtaget, om man tittar runt om i världen, så just stationsmiljöer är ju någonting där vi i Sverige ligger lite bakom faktiskt. Där man ofta i andra länder bygger väldigt mycket staden runt stationen, och att man har stationer som är mötesplatser, levande stadskärnor så att säga, där det finns service och där det finns mycket annat. Genom att bygga runt en station som blir ett nav i en stadsdel med närhet till där det finns bra tillgängliga bostäder, så kan man också arbeta med andra åtgärder. Alltså, man gör ju väldigt mycket i till exempel Rosengård, men man kan få en extra boost i att kunna utveckla attraktivitet, få en ett större serviceutbud och därmed också göra det mer intressant att bo kvar och att bo, och också kunna göra det som man kallar för boendekarriär, om man nu, ja, jag är lite tveksam till det ordet, men att man kan byta bostad utifrån vilka både ekonomiska och familjemässiga förutsättningar man har. För ofta i de här utsatta områdena så är det en ganska ensidig typ av bebyggelse, och tillför man andra typer av bostäder så har man ju möjlighet att bo kvar och ändå så att få andra värden till sitt boende. Och att Rosengård och andra stadsdelar sätter sig i meningen att man bor kvar under en livstid, och att man har barn och barnbarn, och att man kan få sociala strukturer som håller över tid. Det är hemma för människor. Det är ju hemma, så jag bor ju själv i en sån stadsdel, och det är väl alltid lätt när man pratar om att det blir väldigt svart eller vitt och att det bara är problem. Men Rosengård är ju hemma för väldigt många människor. Väldigt många människor trivs ju jättebra i Rosengård. Och att tillföra fler värden som gör att ännu fler kan komma dit, och att man får en tydligare stadskaraktär på även den typen av stadsdelar, skapar också förutsättningar för social hållbarhet. Då måste jag ändå fråga dig samma som jag frågade Thomas och Gert nyss. Hur vet vi hur framtiden blir, vad man vill ha? Hela Sverigeförhandlingen bygger på att det ska komma snabba tåg. Och just nu känns det som en rimlig tanke, men vi vet samtidigt att det kanske är Hyperloop som är framtiden. Eller någonting annat. Jag tror inte det är Hyperloop. Jag har hört vad det händer om man får ett litet pricka i röret. Det är inte det jag vill ha. Och det är fantastiskt bra med en station. Självklart bättre kommunikationer till Rosengård. Men ABC-staden... Vällingby framstår ju liksom på pappret fortfarande, tycker jag det är en fantastisk idé. Men har man varit där så... Det blev ju liksom inte hygge och hemma och mysigt och en plats där man vill vara. Rosengård, vissa delar är fantastiska, andra vill man ju helt enkelt helst inte. Det är ju mera som krävs till där. Hur ska vi veta hur framtiden är? Det är typiskt politikernas jobb. Ja, som tur är så behöver vi inte veta hur framtiden är. Rättare sagt så här, vi måste ju alltid bygga det vi gör utifrån den bästa gissningen vi kan komma fram med. Hur framtiden kommer att bli, vilka förväntningar människor har. Och vi vet att alla förutsägelser vi gör om framtiden är fel. Det vet vi historiskt. Alltså det är aldrig så att vi har sagt för 20 år sedan att så här kommer det bli, och så blev det exakt så. Utan vi får göra ett antagande, och vi får framförallt fundera på hur vill vi att framtiden ska vara. Och att människor kommer behov av trygghet och social samvaro och närhet till arbete och utbildning. Det kan vi nog ändå räkna med. Sen ställer ju teknikskiften väldigt många intressanta nya frågor. Men trots allt så kan man säga att
det händer ju väldigt mycket just nu, och det är ett jättespännande skede i transportpolitiken med mobilitet som en tjänst där man kanske inte längre äger sin bil utan man abonnerar på som kommer, att man abonnerar på mobilitet. Vi ser höghastighetståg som förkortar restider och kopplar ihop städer med varandra. Cykel och gång som liksom, när man inser att bilen kan inte vara det förhärskande transportmedlet inne i städer. Så att, och där digitalisering och automatisering på något sätt sätter det här lite på huvudet. Och det är jättespännande. Men jag tror att man, det som är viktigt är väl att man bygger på ett sätt så att man kan anpassa det efter framtidens behov. Att man aldrig att man inte förfaller till att bli så självsäker att man tror att man sitter med alla lösningar. Och att kunna föra till eller dra ifrån allt eftersom behoven växlar. Det är ju att ha en ganska stor flexibilitet, det tror jag är viktigt. Och att ändå bygga utifrån det vi kan. För det är klart, man kan ju tänka sig att man är så osäker på hur tekniken kommer att påverka att man inte gör någonting. Och det är liksom inte ett alternativ. Utan vi får helt enkelt bygga så klokt vi kan utifrån det vi kan tro och förutse. Och också vara beredda att ändra oss om det visar sig att behoven förändras. Sen, alltså de strukturer vi har, de är ju ganska orörliga. Om man tittar på Stockholm då, för att ta det exemplet, så det har ju inte hänt jättemycket med... Det har något hus här och något hus där, men i stort sett så är strukturen densamma. Vi vet ju i Stockholm, där får man ju aldrig bygga någonting nytt, för det blir folkstorm. Det får inte vara högre än Klara kyrkotorn, har jag hört. Men samtidigt så ändras ju stadens liv över tid. Nytt kommer till, och alltså tunnelbanan fanns inte på 1800-talet. Den har varit helt avgörande för att Stockholm ska fungera som modern stad. Och tunnelbanan kommer ju vara ett, alltså oavsett om det kommer självkörande bilar, så kommer ju tunnelbanan i Stockholm vara en viktig, det viktigaste sättet att ta sig fram. Men det är ändå flexibiliteten du är ute efter. Flexibilitet och... Innan jag släpper dig från scenen så vill jag bara veta, i det perspektivet, det som Gert och Thomas presenterade nyss och som jag vet att du känner till från tidigare, självklart, ABC 2.0, vad är den största potentialen? Vad är det som kan göra dig glad i den, förväntansfull? Jag tycker det är hemskt intressant att just ta det här greppet att inte bara, för de senaste åren som har varit väldigt fokuserad på att förtäta i befintligt, det behöver vi fortsätta göra, framförallt i de städer som är väldigt glesa, som inte är funktionella, där behöver vi fortsätta förtäta och hitta nya lösningar. Men det som är spännande är ju tanken att bygga en helt ny stad från grunden och att få den fungerande med all service och alla funktioner som krävs för att kunna leva ett gott liv på plats från början. Och det innebär ju också att man kan tillföra, för det som är nackdelen med den här förtätningstanken, det är ju att det går ganska långsamt. Det är ett litet hus här och ett litet hus där, och vi har behov av att bygga väldigt mycket på ganska kort tid. Med en jungfrulig mark, om man uttrycker det så, och ett helhetskoncept, så kan man ju få väldigt stor effekt på ganska kort tid, och det är ju väldigt tilltalande, självklart. Och ett stort ansvar, för det måste det bli rätt. Anna Johansson, tack. Stort tack. Tack så mycket. Och då går vi vidare till det här att bygga på jungfrulig mark, även om det då är förstått världens bästa jordbruksmark som går åt till det här. Då måste det bli extra bra, eller hur? Anette Henriksson, förlåt, jag skulle inte ta den kuran. Anette Henriksson är stadsbyggnadsdirektör i Lunds kommun, och jag tänkte att du skulle... Ni tänker mycket utifrån detta när det gäller Brunnshög, där man ju bygger någonting helt nytt. Berätta. Jag vet att du gärna vill ge mig den titel, stadsbyggnadsdirektör. Jag har aldrig testat det. Jag gjorde det igen, jag läser det. Jag gör det gärna. Kommundirektör är jag. Kommundirektör. Det står fel i mitt papper och vi har talat om det tre gånger, tror jag. Förlåt. Men ibland så försöker jag vara inne på det området också. I Lund händer det jättemycket. Det är fantastiskt, och vi ska bygga samhälle. Vi ska bygga de där möjligheterna för alla människor att kunna vistas och vilja vara på platsen. Och vårt uppdrag i kommunens sida är det ju egentligen att skapa de här förutsättningarna. Och för Lund är hållbarhet ett jätteviktigt fokusområde. All stadsplanering har utgått ifrån det, och att det är spårbunden trafik. Så allt det vi gör i Lund bygger på att det finns platser där man kan ta sig på ett kollektivt trafikhållbart sätt. Så det ligger liksom i det här ABC 2.0-tänkandet redan där? Ja, det gör där. Det. Det skapar möjligheterna. Så Lunds centralstation är ju en station, en pendlarstation som är tredje eller fjärde största i landet. Och det säger ju inte lite. Och det visar ju också på att det behövs
göras någonting mer kring vad man kan göra och skapa utav en sådan plats, att man kan bygga och man kan förtäta och så vidare. Men man måste också koppla ihop, vad är det som händer? Alltså vi har jättemöjligheter i Lund. Vi har ju ett universitet, en av de 100 bästa platsen för Lunds universitet. Vi har ett universitetssjukhus. Vi har en Sveriges första science park på Ideon. Och inte att förglömma våra nya världsledande forskningsanläggningar, Max 4 och ESS. Hela den här sträckan är ju Skånes största arbetsplats. Och många kommer ju då till vår centralstation via spårbunden trafik, men även bussar. Det vi tänker göra nu, och vi har redan startat, det är ju att vi också har en spårväg som kan transportera alla den vägen på ett hållbart sätt. Och där har vi ju fått pengar från staten, dels stadsmiljöavtal och dels från Sverigeförhandling, så det möjliggör att vi kan så att säga transportera på ett enkelt och hållbart sätt. Det som också skapar möjlighet hos oss, ni kommer att se lite bilder här kring vad vi håller på med, det är ju att vi kan förtäta i redan befintlig på hela den här sträckan, men vi kommer också bygga en stadsdel. En stadsdel för upp mot 40 000 människor som kommer att vistas, boende och verksamma. Och hur bygger man då en stadsdel? Jag kan du börja med att berätta vad man vill med den, förutom att få 40 000, alltså förutom att få människor att bo där. Vad är visionen med den stadsdelen? Visionen är ju att den också ska spegla, det ska vara en väldigt levande stadsdel som också ska spegla de forskningsanläggningar och en ny teknik, digital, vara en framtida när vi liksom ska, Lund ska skapa framtiden. Och vi har ju en sån vision som heter med kunskap, innovation och öppenhet. Så att den ska jag lite grann av det där som man själv tänker på när man kommer. Hur vill man leva? Hur trångt ska det vara? Vad vi behöver för någonting? Alltså vi ska bygga en stad, och bygga en tät stad. En stad som innehåller alla de här funktionerna som vi pratat om tidigare. Det vill säga förskolor, skolor, bostäder. Bostäder som är hyresrätter, bostadsrätter och radhus. Alltså en blandad skala i det här området. Är det den staden vi ser medan vi pratar? Ja, det är det. Och att det finns grönområden som är lite större, lite mindre, tajtare. Och de som är lite större också är indelade i olika rum. Så att man kan liksom känna en lite mer intimare känsla. Och sen kommer vi ha en kunskapspark som ligger alldeles i närheten. Där man, om vi hade haft så mycket snö i Lund, kunde ha åkt skidor från centrala ut till den här kunskapsparken. Så att mycket kommer att finnas av det som nu lyfts upp här kring ABC-staden kommer att vara i den här. Vi kommer att ha en identitet som inte är 2.0 utan den är på 1.8, 1.7, 1.8. Så att den är väldigt hög. Och då har vi möjligheten med tack vare att vi har en spårväg som kan skapa det här. Vi har ett mål också i den här stadsdelen att det ska vara ett tredjedelsmål. En tredjedel ska vara gång och cykel. En tredjedel kollektivtrafik och en tredjedel bilar. Sen kan man säga efterhand som vi håller på i den här planeringen så ser vi också att med självkörande bilar och andra transportmedel så kommer vi antagligen att behöva och kunna förtäta ännu mer när vi inte behöver bilarna så mycket. Och det talades det här innan om att en av de viktiga poängarna i denna framtida stad, det är att man gör saker i samverkan. Hur samverkar ni med vem då? Vi samverkar med alla byggherrar, vi har in olika konsultföretag, vi har in universitetet, vi har inne våra ungdomar för att lyssna, vad är det egentligen man vill ha? Hur vill man leva och bo på en plats? Vad är det som är viktigt? Så samverkan är jätteviktigt. Och vad är svårast med det? Alltså, jag tycker det svåraste är egentligen vad vet vi som är i samma ålder ungefär vad som behövs framöver och hur kan vi få fram ungdomarnas syn på hur man vill leva i en ny stadsdel. Jag tänkte att jag skulle få låna upp Mats och Fredrik. Kan inte ni komma upp och fortsätta detta samverkansspår lite grann? Vad tänker ni? Jag vet att ni är väl införstådda med det Anette kommundirektör talar om. Jag är jätteledsen för det. Jag sa innan, jag kan säga till Anette, ni ska höra att när vi ses på onsdag så kommer jag att kalla det lika fullt, vilket jag då gjorde. Jag tänker inte upprepa det, man ska inte upprepa sina misstag, förlåt. Samverkan, vad är svårast i det, Mats?
Ja, vad ska jag svara på det? Vi tycker det går ganska, ganska bra. I det här projektet har vi jobbat med de här företagen. Vi har uppvaktat olika politiker på kommunal, landsting och statlig nivå om det här. Så att vi tycker det går faktiskt... Men var känns, alltså, är initiativet... Finns det hos er? Vem har initiativet? Vem driver? Vem bjuder in? Jag tycker den här idén som vi nu har lanserat lite på olika sätt. Det finns stort intresse för det här. Det är många som, det är ju ingen riktigt kanske som köper det rakt upp och ner. Nu ska vi släppa ner en rund stad som ser ut som ur. För det är inte alltid så möjligt. Men det finns väldigt många som tycker det här är spännande. Det är ett intressant grepp, det är ett stort grepp och så vidare. Så att jag tycker vi har mött mycket positiv respons på detta. Sen finns det ju en verklighet och en del av det här med genomförandet. Det är ju en sak att vi som företag känner att vi faktiskt har kunnat samlas någonting där vi representerar olika perspektiv på stadsbyggandet. Men sen är det ju när den här staden ska bli till. Där kommer det ju in det som är liksom vardagens stadsbyggande. Där tror jag det behövs mycket, så att säga, tänk att kring helheten. Vi tenderar att bygga städer ofta väldigt i små delar. Den här typen av stadsbyggande kräver ett holistiskt perspektiv. Och ha den kompassen klar för sig. Det är ju en utmaning för kommunerna att ha det perspektivet. Och vi kan väl känna som någonstans ändå kunniga stadsutvecklare att där vill man ju vara med i den här liksom, det holistiska projektet, framdriften av att det blir en stad. Jag bara anar att det är ett sånt buzzword i er bransch, det holistiska perspektivet. Men hur gör man då? Var börjar man? Vad är helheten som man börjar i? Mats? Nej, men det vi har gjort, vi har ju tagit fram en modell, en bild som vi har 3D-printat i små, lite större delar. Och då man lyfter den bilden och visar för folk att här är en pannkaka som är en stad på 25 000 invånare. Då säger Intel, IBM, oj vad spännande, vad kan vi göra där? Då vi visar för landstinget i Stockholm, så, ja, men tänk om vi har den där att förhålla oss till. Vad kan vi inte göra med vården då? Det är liksom en lagom kritisk massa för att våga tänka nytt och få det på plats. Så man kan liksom placera sina tankar framåt i tiden på den här fysiska modellen. Så det tror jag har varit en, då vi har fått en helhet som man kan se. Då kan de olika perspektiven komma in. Hur kan MTR liksom komma in med sina idéer? Hur kan Scania komma in med sina idéer runt logistik? Så att en bild synlig och den blir tredimensionell, så blir ännu starkare. Men så är det där med framtiden. Jag kommer att bli fullkomligt mörkrädd om ni nu svarar ja på frågan. Har de olika intressenterna samma bild av framtiden? Är ni överens om hur framtiden blir? Nej. Och hur, tack Anette, räddade min nattsömn på ett snyggt sätt där. Jag hoppas ju att man har Men man kan ha respekt för principer. Och det var det som Gert var inne på lite grann. Det finns grundläggande principer som har hållit genom tiden och historiens gång. Det finns, man kan säga, service och handelns grundlagar någonstans. Det måste bo tillräckligt mycket människor för att en ICA-butik ska kunna hålla en viss nivå. Det finns ett gäng grundlagar, kan man väl kanske nästan säga, i stadsbyggandet som man bör förhålla sig till. Sen så kommer det att hända väldigt mycket på ytan och teknisk utveckling och allt möjligt. Men det gäller ju att ha de här grundläggande principerna med sig. För det, då är man liksom inte ute och far hur mycket som helst. Jag slutligen hamnar ändå på något vis i Lund, eller hur? Eller hos dig eller hos dina med. Alltså, hur hanterar man de olika visionerna, viljorna, klämmer ihop den så det blir en gemensam bild med det man jobbar? Ja, men det vet ju alla, när man ska utveckla någonting så kan man, det är inte vara en som bara kan sitta med bilden hur det ska vara. Men jag tror ändå från kommunens sidan så måste vi ha något helhetsgrepp och säga vad är det vi vill skapa. Då pratar jag utifrån att vi vill skapa ett samhälle, en kontext som man vill vara i. Det är det man väljer att bo i. Och då kan vi skapa grunderna för det kring det där med handel och hur det ska se ut och sådant och rekreationsdelar. Men det är ju när man sätter sig tillsammans så då kommer det in nya grejer. Det jag inte fick sagt är att vi försöker ju spegla det här i den här stadsdelen, att det är en framtida stadsdel. Vi kommer att använda restvärme, lågtempererad restvärme från max 4 för att så att säga, göra gator halkfria, värma hållplatser och så vidare. Och det är sådana saker där man då kan jobba med andra aktörer som bidrar till ett extra, skapa ett extra värde i stadsdelen. Det som Gert sa här innan om att ett hus är ett hus, det ser ut som
färdigt gamla huset flera tusen år och möblerade med IKEA, och då är det fullt fungerande just nu. Om vi utgår från att så är det. Husen är hus och vi lever ungefär som ytorna däremellan är en stor utmaning då. Hur tänker man på mellanrummen, attraktionen, så att det ska bli fint och trevligt och inte bara meningslös gräsmatta eller betongplan eller saker som ingenting händer? Kittet tänker jag att det är, Mats. Vi har ju tänkt på flöden. Det här har varit en process. Vi börjar med alla parkeringsplatser runt staden. Och så har vi mött olika människor som har haft idéer på det. Nu sätter vi alla parkeringsplatser inne i staden för att få flödet av människor till en plats i mitten. Så det har varit en sån här process som vi har jobbat med för att få liksom gatulivet att fungera. Och att det ska liksom ge dynamik i att hur ska människorna ta sig, hur ska de mötas, hur får vi till de här mötena. Så det har varit en sån process. Vi har gjort en minibroschyr som vi kan få här ute. Det är version 6 nu sedan i december. För vi har träffat folk och pratat med dem. Men vi måste göra om broschyren. Så vi gör en ny. Så att den här dialogen och input från att möta olika idéer. Jag tror staden och livet mellan husen, det handlar väldigt mycket om flöden som du är inne på. När man tittar på städer så är ju torget en sån här naturlig punkt i alla tider där människor har flödat och passerat, och där har det varit politiska samtal och där finns handel och annat. Det tror jag är en väldigt central del av liksom livet mellan husen. Det har vi valt att koncentrera ganska mycket för att också skapa kritisk massa så att det blir bra fart i de delarna där man vill att det ska vara mycket. Sen andra sätt att skapa livet mellan husen, det är ju att det har sprängts in till exempel mycket små parker och grejer, de här ställena där man liksom kan stanna upp, eller det kan ligga dagis i anslutning till en liten mindre park. Då blir det en typ av liv mellan husen också. Så att det finns mycket sådana tankar också kring liksom olika platser i den här stadsdelen. Där kan man bara säga, det är precis som vi tänker i Lund. Det måste finnas någon spänning också i det där, att inte allting bara är samlat, utan helt plötsligt så dyker det upp någonting. Liksom, är det gatunät eller hur vi så att säga designar området. Så att liksom, oj, här blir det en grön yta, här blir det någonstans där vi kan träffas och så vidare. Skapa de där små spontana, tänker jag, mötesplatserna också. Men vi har också en skola som vill förlägga i närheten av park, där vi försöker förlägga undervisning också ut i parken, att använda den som en integrerad del i undervisning och skolan. När ni vill bli inspirerade och få känslan för det ni håller på med, vart åker ni då? Var finns det bra fysiska miljöer som redan har svar? Hit till Visby. Det är därför vi alla är här nu. Och vi ser ju, det finns 26 kyrkor. Vi har inte det i våran stad, men vi ser att de 26 kyrkorna kan nyttjas på andra sätt här i Almedalen. Mingel och konserter och annat. Så att, det här är jättespännande, för du har en liksom, sån... Och då är det den kringgärdade staden, tätheten, mötesplatser du då hittar här? Förutom här möter man ju människor. Människorna är ute på gatan här. Trafiken kan inte komma fram. Ett högt flöde med människor möts här. Det går inte att gå en gata utan att man liksom stoppar upp här. Det är fantastiskt. Så Almedalen är verkligen mer inspiration än vad vi tänkte från början med det. Något jag har diskuterat väldigt mycket är olika typer av torg. Vad är det för torg som inspirerar oss när man åker ut i världen? Ofta är det mindre torget som slår det större torget. När man åker runt i världen så slås man av att de blir... Malmö är ett bra exempel på att lilla torget är ett väldigt trevligt torg till exempel, medan de stora torgen inte alltid är lika liksom inbjudande. Så det är också en sån här idé som vi har pratat om väldigt många torg runt omkring i världen och i Sverige också. Vilket torg slår vilket torg liksom, och är det något man kan ta med sig in i? Var hittar du inspiration i det? Jag tror att det är inte liksom en stad, utan det man ska precis plocka från många olika. Och nu senaste så tänker jag att när vi råkar utomlands med någon semester och sånt där, vad tycker man är mysigast? För vädret har ju inte vi för visso i Lund. Så. Men det är de där små gränderna egentligen. Och hur kan man skapa dem? Nu har vi större förutsättningar eftersom det är väldigt många som väljer att cykla.
i Lund. Så att bilen är inte lika betydelsefull i Lund som det är i andra delar. Så kan vi nyttja det på ett annat sätt och göra lite smalare, mer spännande gränder egentligen. Så du är också ute efter det som Mats sa nyss, tätheten. Mm. Tätt in på varandra. Mm. Vi vill inte ha sprawlen längre. De bara villamattor utan botätt och bygga riktiga städer med stadscentrum. Nu finns inte det här i verkligheten, men du har utlovat en modell. Ja. Som man får röra. Absolut. Och dessutom glass. Bara en sån sak. Stort tack Annette Henriksson, Fredrik Bergström och Mats Rönnbo. Jag lovade sluta 10 i och då gör jag det. Mm. Tack också till er.